Hej och välkomna till växthuset. Idag är det jag, Pia, och så är det Helena. Och idag tänkte vi att vi skulle så lite fröer. Vi tog lite chilipeppar och även lite paprika. Nu har jag varit och handlat lite extra grejer för att vi skulle bli riktigt proffsiga. Så jag, vad tror du, Helena? Jag köpte sån här, det heter vermicull. Lite, eller vad heter det? Vermicull. Jordförbättringsmaterial. Ja. Ett naturligt och miljövänligt jordförbättringsmaterial som gör jorden mer fuktighetsbevarande. Jag tänkte, det kan väl vara bra. Mm. Vi provar. Ja. Och så blandar vi ihop lite då, kanske. Ja. Ja. Är det såjord du har köpt? Ja, lite såjord. Det säger de att inte man behöver det egentligen om man ska så. Det blir väldigt dyrt, men det här är så lite så då kostar vi på såjord. Det finns jord till det mesta nu för tiden. Ja. Tomatjord och pelargonjord och allt möjligt. Det slänger vi bort där. Hur mycket ska vi ta här då? Ja, du, ganska, jag har några stycken krukor. –25 frö. Ettårig såtid, februari till mars. Sådjup 0,1 cm. Radavstånd 40. Mysigt att ta i jorden. Mm. Det luktar så gott. De var ganska stora, du. Det känns lite tidigt och så frö, men det är inte så tidigt då i alla fall. Nej, jag har faktiskt tittat på lite sådana här filmer och då står det, sa de att man kan till och med så redan i november chili. Oj. Och peppar. Men då måste du ha växthus ändå, det har du. Ja, jag har växthus, men nu har vi köpt lite extra grejer och ska visa i slutet sen. Mm. För då får det till att gro riktigt bra. Tog jag för mycket i den eller blir det bra? Det blir nog bra. Mm. Och här så, har vi fröna, 25. Oj, ja, det blir några mer krukor. Men vi kan sätta hur många två. Sätter du? Två i varje? Två i varje. Mm. Det är väl några till då. Men det ska vi vattna igenom då? Ja. Annars blir det ju ingenting. Egentligen så är det bättre att fukta jorden innan vi tar, det gör vi nu till nästa. Mm. För det lägger sig lite. Är det för mycket här? Nu ska jag inte vattna dem. Så. Så. Lägger vi på lite mer nu då. Och mm. Så har du 1 centimeter och. En halv, 0,1 centimeter. Det är ju jätteytligt då. 20-25 grader vill de ha, du. Ljust. Ja. Ordnar du det? Vet du vad? Du ser här under vad jag har. Ja, det var väldigt vad du har handlat. Jag har handlat. I år har jag faktiskt kostat på det. Det här har jag aldrig gjort innan, kan jag säga. Jag har bara sått och satt i fönstret. Mm. Och vi har golvvärme hemma, så då har det fått stå lite på golvet också. Mm. För jorden ska ju bli varm för att det ska gro. Och även, sen är det olika. En del ska ha lite mörkt, men de här står det att det var ljusgroende. Mm. Så då ska de ju faktiskt. Brukar du spara den här sen så du ser vad du har planterat? Eller vill du skriva? Vet du vad? Jag såg du har köpt grejer här. Här har vi köpt grejer. Mm. Vi har hållit på och köra med såna här små glasspinnar och allting. Men till slut så ser man inte vad det står på dem. Så en riktig tuschpenna. Oj, oj, oj. Och sådana här plastpinnar, det är mm. faktiskt jättebra om man kostar på sig det. Lite ovanpå tar vi lite mer sånt här för att hålla fukten då.
Det såg jag också någonstans att det här skulle vara bra. Men nu var det chilipeppar. Jag får prova lite olika varje år. Då sprider vi chilipeppar här då. Ser du mina kråkfötter? Blir det fuktigt? Jag ser du har lock till de här lådorna också. Blir det fuktigt? Men det håller den ändå här. Vi sätter på det här locket sen så det håller fuktigt bra. Det här var ännu mysigare. Det ser nästan ut som du bakar, Pia. Ja. Jag har paprika, men jag tänkte vi kan ta det efteråt. Vi bara visar den här. Jajamensan. Det blir precis exakt likadant med paprika. Man gör på samma sätt. Men paprikan, jag köper inte det i affären. Det gör jag. Det gör du? Ja. Ja. För jag har provat faktiskt i många år. Då tar jag ägg från våra paprikor vi har köpt i affären. Och så sparar jag några fröer. Och så torkar jag dem lite några dagar bara. Innan jag sår dem. Det funkar jättebra. Men du har inte dem på vintertid? Du har dem mest sommar då, höst? Eller när får du dina paprika? Du kan inte ha året runt? Egenodlade? Nej, det har jag inte. Nej. Det, vi är för då kallt bor nog, då bor vi nog fel. Men det är väldigt populärt detta med odling och sånt. Det har blivit det nu när vi kan ha växthus och allting. Ja, det är väldigt roligt. Jag har inte haft växthus innan, men nu har jag växthus hemma. Sen är det många som har växthus hemma, fast de inte tänker på det, med det. Det är små balkonger. Inglasade balkonger, det är ju väldigt många som har det idag. Och det går det ju få väldigt bra resultat. Man kan väl odla i hinkar också, eller kärl och sånt där. Jag vet en del. Det är ju potatis. Ja, även om man inte har så stor yta och trädgård, menar jag, så kan man kanske hitta på någon liten odling i sitt. Vill du lägga i, för nu är jag så kladdig, så vill du lägga i fröerna då? Ska vi se om vi får dem i handen här. Men det är frö alltså det här då, ja. Jag tycker det verkar starkt med chilipeppar, men jag ska nog smaka i år då. Det är jättebra att ha i matlagningen. Du behöver inte trycka ner. Nej, det såg jag nu, ja. Då lägger jag dem bara. Det är svårt för dem att komma upp när de blir nedtryckta. Det blir en i varje på dessa, du? Ja, det ligger en där. Det har vi en till. Så då. Och så kladdar jag vidare här. Kan vi gå med alla sladdarna. Då har vi till paprikan också sen. Ja, vad bra. Vill du ha lite mer chilipepparskyltar, ja? Ja. Och sen kan man ju skriva, det finns ju så många olika sorters chilipeppar. Alltså det är en hel djungel. Men det är tacksamt att odla. Ja, det är det. Men mina chilipeppar har ju typ blivit färdiga på sensommaren. Men i år tänkte jag att det ska bli ändring på det. Flyttar vi ner den. Och jorden kan vi ta ner också. Det var den här du hade köpt, ja. Det var den här värmemattan. Värmematta. Ja. Och då ska den ju värma upp jorden. Så att vi ska få lite tidigare skörd, har jag fattat för i alla fall. Så då får man väl lägga i den. Den var lite knycklig som man får sätta ja, på. Ja, det stod här att den rättar ut sig när den blir varm då, ja. Där den kopplas in till. Det var väldigt. Men nu har jag ju två stycken, men då får man värma halva lite då. Ja. Jag har inte två värmematter. Nej, det har du inte. Du kanske kan få något gynnsamt läge med sol och så. Ja.
Jag tror att man kan varva lite. Mm. De här locken är fantastiska med. Så det är ju sån här. Jaha, det är ventilation. Så inte det blir massa fukt. Det var det jag, det mindes jag att jag hade. Det var där, det var ju jättebra detta då. Att det blev så blött så det blev dåligt för växterna till slut. Men det kan inte bli här då, nej. Nej, vädrar man ut där. Mm. Nu har vi ju lagom. Det här har vi ju glömt. Vattna. Ska vi lägga på lite sånt här? Ja, det var ju det, ja. Det är bra om vi gör det så det blir fint med växtligheten sen nu då. Då vill du ha en, öppnar du det då? Eller har du lite halvöppet ventilen? Jag tror vi kan ha öppet. Eller om öppet? Vi får, det, man kan. Vi kan börja så. Vi får ju kika till det. Imorgon, hur det ser ut. Man kan ha halvöppet också, du. Det kan man ha. Om mitt emellan. Mitt emellan. Lagom. Ja, lagom är bäst. Du får lägga på dem där så jag inte. Så. Och där har du den. Varsågod. Och så hade du lite frö, men då får vi förbereda lite mer. Det var paprika. Ska vi sätta, ja. Så här har jag bara lagt dem i en liten burk när de har torkat paprika för den. Men det tar vi en annan dag. Mm. Men då får vi lite vårkänslor nu när vi går mot våren och man kan få blommor och blad. Har jag köpt mer då? Nej, har du köpt ännu mer? Det här använder man mycket. Nu får vi vänta att de kommer upp och blir lite. Det ska bli två små blad på dem först. Mm. Och då kan vi börja använda den här ljuset. För i år har jag köpt en sån här lampa. Och då hänger man upp den ovanför här sen. Blir det som en liten. Jaha, det blir på. Det var ju riktigt roligt detta, Pia. Mm. Visst är det mysigt? Oh, jag tror jag ska så någonting mer nu. Nu har du inspirerat mig. Ja. Ska vi åka till en affär och titta vad de har? Ja, och alla vårblommor. Ja. Det gör vi. Ja, oh, om de har lökväxter och allt möjligt sånt där. Lite påskliljor på gång kanske. Ja, oh. Det gör vi. Vi åkte blomsteraffären. Ja, det gör Häng vi. Häng med. Oh. Hej då. Hej då.